I den här videon ska du få följa med bakom kulisserna på en riktig elinstallation i en Malibu Van 640 från 2024. Målet var att uppgradera bodelens elsystem till en modern, säker och kraftfull litiumlösning anpassad för både frikampning och längre resor. Första steget var att demontera förar- och passagerarstolarna. Det ger oss full åtkomst under golvet där batteri och laddutrustning ska placeras. Snyggt, säkert och dolt. Här ser du hur vi öppnat upp golvet i bodelen. Det här blir hjärtat i hela systemet där batteri, laddare och styrning ska sitta. Innan installationen lägger vi alltid ut komponenterna på plats. Det gör att vi kan planera kabeldragning, luftflöde och serviceåtkomst i förväg. Här är huvudkomponenten, ett Sunlux 12,8 volt, 180 amperes litiumbatteri. Det här är ett fordonsgodkänt litiumbatteri med inbyggt BMS och warm-up-funktion för säker laddning i kyla. Det ger cirka 2300 wattimmar användbar energi. Perfekt för husbilsliv. För bodelsbatteriet använder vi en Victron Bluesmart IP22 30 ampere. Det ger skonsam och intelligent laddning, kan styras via blåtand och är optimerat för litiumbatterier. Det här är huvudladdaren för det nya Sunlux-batteriet när bilen står på landström. Den här Victron IP65 5 ampere-laddaren är istället dedikerad till startbatteriet. När husbilen står inkopplad på landström håller den startbatteriet friskt genom underhållsladdning, så du alltid har ett pålitligt batteri när du ska köra iväg. För 230 volt i husbilen valde vi en Victron Phoenix inverter som har ren sinusvåg. Det innebär stabil ström för kaffemaskin, laddare, dator och annan känslig elektronik. Här ser du prioritetsomkopplaren. Den väljer automatiskt mellan landström och inverter utan att du behöver göra någonting. Det betyder att det alltid finns 230 volt i alla uttag i husbilen. Antingen direkt från landström när du står på plats eller via inverter när du kör på batteri. Smart, tryggt och professionellt. För full kontroll installerar vi en Victron Smart Shunt 500 ampere. Den mäter exakt hur mycket energi som går in och ut ur batteriet och visar allt i Victron-appen. När du kör laddas batteriet via en DC-DC-laddare och samtidigt kopplas solpanelens energi in via Victron Smart Solar. Det betyder effektiv laddning både från generator och sol. Husbilens befintliga elcentral sitter redan på den här platsen och precis bredvid den här har vi planerat att montera prioritetsomkopplaren för en snygg och logisk uppbyggnad av systemet. Genom att samla all 230 volt styrning på samma område får du ett tydligt och lättservat system. All kabeldragning sker med rätt dimension, säkring och skydd. Inga genvägar, bara säkra och hållbara lösningar. Här ser du hur arbetet pågår steg för steg. Noggrannhet och ordning är A och O när man jobbar med högström i fordon. Nu börjar systemet ta form. Batteri, laddare och elektronik sitter stabilt monterade och väl ventilerade. Och så här ser det ut när allt är klart. Inget syns i vardagen, men under golvet finns ett kraftfullt, smart och säkert elsystem. Redo för vardag, äventyr och frikampning. Vill du ha hjälp med en liknande installation i din husbil? Hör av dig så bygger vi en lösning som passar just dig. Jag heter Fredrik och det här är husbilsvloggen Sverige. Ha en fin dag!